Hallå, Joakim Kjövrestad här tillbaka med ett demo på hur du går tillväga för att skapa användare och grupper i en Microsoft Active Directory-domän. Och för att göra det här så ska du använda gränssnittet Active Directory Users and Computers som du når genom Server Manager, och då går du på Tools högst upp till höger och sen så trycker du på Active Directory Users and Computers så som jag gör nu. Och vi kommer använda ett approach för att skapa användare och grupper som förespråkas utav Microsoft, framförallt när det gäller grupper, och det är en teknik som kallas för nästlade grupper. Och tanken är överskådligt att du delar upp dina användare beroende på vilka roller de har genom så kallade rollgrupper, och sen så använder du så kallade regelgrupper för att sätta rättigheter till användarna. Om det här låter lite diffust så kommer det snart att klarna. Jag vill börja med en liten översyn utav Active Directory Users and Computers som vi är inne i nu. Och om vi kollar till vänsterspalten här så har vi vårt domänträd, och då kan vi se i det här exemplet, det är ju det som vi har installerat i de tidigare demosarna, så har vi en väldigt enkel struktur med en enda domän som är och en domänkontrollant som då är den servern vi är inne på nu. Och då högst upp i trädet så har vi våran domän d09joaka.local, och ni har ju använt det som era labbinstruktioner eller er situation säger att vi ska ha. Här under har vi ett antal mappar som kallas för OUN eller Organizational Units, som är delar utav domänen kan man säga. Och de här används för att strukturera upp domänen så som man vill, så att det på något sätt är smidigt att hitta saker. Då finns det två stycken som jag vill stanna till att börja med, och där har vi Computers som är det ena. I detta OUT så hamnar alla datorer som läggs till i domänen. Så i förra demot så skapade vi ju den här Active Directory-domänen och la till en Windows 10-desktop, och det är ju den som syns här då. Därunder så har vi, under Computers, så har vi ett OU som heter Domain Controllers, och i det OU så ligger alla maskiner eller alla servrar i domänen som är domänkontrollanter, alltså alla servrar som har Active Directory installerat på sig, och här ser vi då den datorn som vi nu är och jobbar på. Nästa som jag vill visa som finns by default då, det är det som kallas för Users, och i Users så ligger ett antal användare och grupper som kommer med i domänen när man installerar Active Directory-domänen. Och då har vi till exempel Administrator som är vårt administratörskonto. Och sen så har vi en rad andra grupper med ett självförklarande namn. En som är bra att ha koll på här, det är den som heter Domain Admins. Och de som är medlemmar i den gruppen, de har rättigheter att göra lite vad som helst. I övrigt så är det upp till oss som systemadministratörer att populera vårt Active Directory med användare och grupper så som vi behagar. Det sätt som jag föredrar att göra på, det är att man direkt under sin domän skapar en bunt utav nya OU, till exempel för olika avdelningar eller för olika funktioner. Men man kan också välja att bara skapa ett enda OU med alla sina användare. Och det är det som vi gjorde i förra demot, och jag tänker att vi fortsätter jobba med det. Så här har vi ju ett OU som heter Mina användare, och det var det vi skapade senast med en testanvändare som heter Joakim Kävrestad då, som är mitt namn. Så, då har vi gått igenom vänsterspalten och samtidigt lite grann högerfönstret här. För i högerfönstret visar ju det som finns i en mapp eller i en container som är markerad i högerfönstret. Så markerar jag domänen så ser jag alla underorden till domänen. Markerar jag computers så ser jag vad som finns i computers, precis som en vanlig filutforskare. Sen så har vi ju högst upp en toolbar där vi har file till att börja med, där vi bara har options, där vi kan egentligen inte göra mycket alls mer än disk cleanup. Sen så har vi actions, och här finns de olika saker vi kan göra för det objektet vi har markerat just nu. Så nu har jag markerat computers till exempel, då kan jag gå på actions, och så finns det lite olika saker jag kan göra. Jag kan delegera kontroll så att en viss användare har kontroll över det här OU:t. Jag kan skapa nya saker, till exempel en ny användare, en skrivare eller en grupp. Och jag kan gå in på inställningar för just det här objektet då. Sen så har vi view som är lite mer övergripande, där vi kan ställa in hur
saker och ting ska visas i Active Directory Users and Computers. Och där finns det en sak som inte alls är dum, och det är den här Advanced Features. Så den väljer jag att klicka i nu. Den gör att man ser lite saker som annars är dolda. Så det kanske ser lite mer komplicerat ut, men det finns mer saker man kan göra. Om ni är inne och söker på internet och hittar någon guide som säger att ni ska göra någonting eller klicka på något ställe som inte finns, så är det sannolikt så att det beror på att ni inte har ikryssat då Advanced Features här under View. Sen så har vi en help också där man kan söka efter lite help, hjälp lokalt på datorn. Eller så kan man trycka på Tech Center Website, och då kommer man till en sida som Microsoft har med massa olika hjälp om Windows Server och andra Windows-produkter. Därunder så har vi lite olika snabbknappar. Och jag tänker inte gå igenom dem i detalj, men vi har till exempel en refresh-knapp som kan vara väldigt bra om du använder ett skript eller någonting annat för att automatiskt göra saker, eller om du har lagt till någonting som sen inte syns direkt, så kan du trycka på refresh. Och sen så har vi snabbknappar för att till exempel skapa en ny användare i den container som jag har markerat nu. Så nu är jag ju på domänen, om jag trycker ny användare så kommer den skapas där. Skapa ny grupp, skapa ny OU. Och så vidare då. Så, då ska vi gå in på hur man skapar lite användare och grupper. Och då börjar vi med att markera mina användare, för det är där vi vill att de ska hamna. Och då ska vi göra det här på lite olika sätt, bara för att visa vilka sätt vi kan göra det på. Först så kan vi högerklicka här i högerspalten, och då får vi upp allting vi kan göra. Och då tar vi New. Och sen så väljer vi User, och så får vi en användare. Då ska vi först ge den ett namn. Och jag väljer att kalla min första för Marcus, och sen så bryr jag mig inte om några initialer. Och sen så kan vi kalla honom för Andersson, och så behöver vi ge honom ett användarnamn. Maan blir väl bra. Next, väljer ett lösenord. Och sen de här rutorna här, de kan vara bra att veta vad de gör. Den första rutan som är ikryssad som standard är att användaren måste byta lösenord vid inloggning. Om du lägger till användare på det här sättet i en miljö som är i drift, så kan det ju vara bra att man har den ikryssad, så att du lägger till användaren med ett enkelt lösenord och talar om det för den användaren, och sen får han logga in på en gång och sätta det lösenord han vill. I en labbmiljö så är det ganska skönt att inte ha det, för vi vill veta att alla användare har samma lösenord. Sen så har vi en som heter User Cannot Change Password, och det är som det låter. Kryssar du i den så kan användaren inte byta lösenord. Nästa är Password Never Expires, och det finns en grundfunktion i Windows Server som gör att lösenorden måste bytas efter en viss period. Men kryssar vi i den här rutan då, så behöver inte det hända. Och den sista rutan vi har är Account is Disabled, och det är som det låter, att kryssar du i den så är kontot avstängt. Next, Finish, och sen så har vi en ny användare. Och vi kan väl visa på klienten då att den här användaren kan logga in. Så ni kommer ihåg att vi installerade en klient senast med Windows 10 och la till den i domänen. Så då går vi på Other User, och sen så skriver vi in användarnamnet som var Maan. Och sen lösenordet då som vi valde. Och sen så ser vi här längst ner att det står Sign in to D09 Joaka, och det är ju vårat domännamn. Skulle vi av någon anledning vilja logga in med en lokal användare, så kan vi skriva .backslash före användarnamnet, och då ser ni att Sign in to ändras till desktop och så ja, det lokala datanamnet. Men nu vill vi inte det. Så användarnamn och lösenord, och så trycker vi Enter. Och sen så när vi ser Marcus Andersson där och så det här med Hi, så vet vi att det har funkat. Den processen kommer ta ett tag, och det har vi ingen lust att vänta på. Så vi går tillbaka till servern istället. Sen så ska vi skapa några till användare. Och då kan vi ju, nu när vi har mina användare markerat här, så kan vi gå på Action, New, Användare. Och så får vi upp samma dialog därigenom också. Vad ska vi kalla denna? Vi kan väl kalla den här användaren för Nilla Nilsson. Och då tar vi Ninni som inloggningsnamn, lösenord. Hänger ni inte med så är det bara att pausa videon. Nu har vi skapat en användare på det sättet också, och så ska vi ta och skapa ytterligare en användare. Och den här gången gör vi det genom snabbmenyn här uppe, och då är det den här lilla ikonen med en enstaka gubbe på. Och den användaren kallar vi för test, för nu tar
nu är det så att nu har hittepået tagit slut. Och då blir det Tette som inloggningsnamn. Och det lösenordet ska inte heller gå ut någon gång. Så, nu har vi ett OU här med fyra stycken användare som då kan logga in i domänen. Och jag vill bara snabbt gå tillbaka till Windows 10-maskinen för att visa er att det har hänt. Nu ser vi att nu är vi inloggade här och trycker vi på flaggan längst nere till vänster så kan vi trycka på den lilla gubben här eller hovra över den och då ser vi att Marcus Andersson är inloggad. Nästa sak vi ska göra det är att dela upp användarna då i grupper. Och då ska vi till att börja med skapa grupper och då ska vi skapa två stycken. Jag tycker vi skapar en med användare, vi kan kalla den ena för IT och så kan vi kalla den andra för ekonomi. Det ena sättet är ju likadant här att du kan högerklicka och så tar du New och så Group och så är det bara att skriva in det namnet du vill ha och då kallar vi denna för IT. Här är det viktigt att tänka på grupptypen. Det är ju för i valt security och det ska det vara för om du väljer att skapa en distribution group så är det en typ av grupp som är lite mer begränsad. De grupperna kan du inte använda till allting medan det kan du med en security group. Då har vi vår IT-grupp och då ska vi skapa en som heter ekonomi också. Denna gången gör vi det genom snabbmenyn här uppe och då är det den lilla knappen med två gubbar på. Så vi trycker där och så skapar vi en grupp som heter ekonomi. Nästa steg då är att lägga till användare i de här grupperna. Och då väljer jag att Test och Nilla ska vara med i IT-gruppen och de andra två användarna i ekonomi. Och då kan jag göra det här på lite olika sätt. Jag kan till exempel markera de användarna jag vill ha. Högerklicka på dem och ta Properties. Nej det kan jag inte men jag kan högerklicka på dem i alla fall och ta Add to a Group. Sen så får jag upp det här sökfältet och då skriver jag in namnet på den gruppen jag vill lägga till dem i. Som i detta fallet ju är IT. Och så kan jag trycka på Check Names här. Och då när det kommer sånt här streck under då vet vi att det finns en enda grupp som heter IT och att systemet har hittat den. Och då kan vi trycka på OK och så blir de inlagda i gruppen och det får vi en bekräftelse på också. Vill vi ha ytterligare bekräftelse så kan vi dubbelklicka på IT-gruppen. Och sen så då får vi upp den här dialogen och då kan vi ta Members och då ser vi att Nilla och Test är med i den gruppen. Vi kan även gå andra, nu när vi ska lägga till ekonomi så kan vi även gå åt andra hållet och dubbelklicka på ekonomi och sen gå till Members och härifrån trycka Add. Och då får vi lägga till användarna med deras användarnamn istället. Och då börjar vi med Marcus som vi kommer ihåg heter Maan. Så tar vi Check Names och nu kommer det fram Marcus Andersson så då vet vi ju helt att vi har fått det klart. Och så trycker vi på OK. Och så Joakim också då som jag kommer ihåg att vi kallade för Jocke. Check Names och så OK. Och nu är de med i den gruppen då. Så då bekräftar vi det genom att trycka Apply och sen OK. Nu har vi gjort så kallade rollgrupper då. Vilket är grupper som reflekterar vilka roller användarna har. Den andra typen av grupper som man för övrigt skapar på precis samma sätt, det är så kallade regelgrupper. Och vi ska bara skapa en sån för att visa. I nästa demo som handlar om hur man skapar delade mappar så kommer vi skapa många fler regelgrupper. Det sättet jag föredrar att göra på det är att man direkt här under domänen skapar ett nytt OU som man kallar för regelgrupper. Så vi gör väl det genom att högerklicka på domänen, ta New och sen Organizational Unit och sen så kallar vi den för regelgrupper och så trycker vi på OK. Och det som är bra med att du gör ett OU på det här sättet och sen lägger alla dina regelgrupper här det är att om du är konsekvent med att alltid sätta rättigheter på regelgrupper istället för rollgrupper och användare då får du i det här regelgrupp OU en förteckning av alla regler och alla rättighetsinställningar du har gjort i hela din domän. Det blir väldigt överskådligt. Så vi tar och skapar oss en sån här regelgrupp då i det här OUT och det gör vi genom att markera OUT och då får vi upp innehållet här till höger och då kan vi trycka på snabbgenvägen här uppe. Och då ska vi se vad ska vi kalla den här. Vi kan skapa en regelgrupp för att dela ut en gemensam mapp och den kan vi kalla för shared och så ska alla ha full access. Så då kallar vi mappen för share för att tala om att det är en regelgrupp för en delad mapp och sen så kallar vi den för shared för att tala om att det är den delade mappen shared och sen vilka användare vi ska ha med i den här, alla användare
också vilken access de ska ha, vilket kommer vara read-write, alltså läsrättigheter och skrivrättigheter. Och sen så trycker vi OK. Då har vi skapat en regelgrupp här som talar om vad den gör, vilka den gäller och vilken mapp den gäller då. Och den här mappen kommer vi skapa i nästa demo. Så, för att sammanfatta så har vi skapat ett OU, det gjorde vi i ett tidigare demo, som heter Mina användare. I den har vi lagt till 4 stycken användare och sen så har vi tilldelat dem olika roller genom att skapa 2 rollgrupper, IT och ekonomi. Efter det så har vi skapat en regelgrupp som vi sen ska använda för att sätta rättigheter på en utdelad mapp. Det sista vi ska göra innan vi säger hej då, det är att lägga till användare eller rollgrupper i denna. Och då dubbelklickar vi på den och sen så går vi på members. Och nu är det så här att här förespråkar jag att man aldrig ska lägga några användare direkt i regelgrupperna om man inte verkligen måste. Utan istället så lägger vi in de rollgrupper som ska ha den här rättigheten. Och i detta fallet så är det ju alla användare, så då blir det ju alla våra rollgrupper som är 2. IT. Och sen så trycker vi på add igen och så tar vi ekonomi. Och det här är en sån här smidig funktion som autocompletar, så nu har vi ju inte så många grupper och ekonomi är den enda gruppen som börjar på EK, så därför kunde jag skriva bara EK och sen ta check names och så listar den ut det själva som ni ser. EK, check names, och det är inte skriftlägeskänsligt heller. Okej, så nu har vi, genom att användarna är medlemmar i antingen IT och ekonomi och båda dessa grupperna är medlemmar i den här regelgruppen Share, Shared, All, Read, Write, så har vi att alla användarna i våran domän är medlemmar i Share, Shared, All, Read, Write som vi ska använda senare. Det var allt om hur man skapar användare och grupper. Och då ses vi igen nästa gång med lite filsystemsrättigheter och delade mappar.